jättekort löppass sen på morgonen bara för att komma igång riktigt. Sen duscha, sen frukost. Sen blir det prov. Så nu kör vi. Färdigt. Det känns också som att jag har en potatis. Den sitter fast här och här på grund av att ja, jag har alltid funkat dåligt i kyla. Jag har brickanil som jag kan ta. Jag måste ta fram en. Jag har brickanil som jag kan ta. Men vi sitter brickanil. Ja. Men det tar så lång tid innan det verkar, så därför skiter jag. Nervositeten har anlänt. Men det ska nog gå bra. Det ska gå bra. Det ska gå bra. I vanliga fall så brukar jag göra högskoleprovet på Mittuniversitetet, men inte i år. Utan i år ska jag göra det här. Samma hus som bio. Undrar om man får snacks till då. Prov 1. Avklarat. 4 kvar. Första var verbalt, vilket jag inte tycker om, men det kändes okej. Förutom engelskan som kändes sådär, vilket är den jag ska vara bäst på. Men det gick, jag fick förmodligen 1 rätt i alla fall. Hoppas jag. Annars är det ju väldigt illa. Provpass nummer 2 avklarat. Och det var ett tilt verbalt prov. Det gick inte bra. Så förhoppningsvis är det testprovet som de bara kastade bort sen. Det hade varit fint. Jag förstod inte ett skit av 2 texter. Så jag bara, ja, det här kan vara rätt. Svaren. Nu är det fika och sen så är det prov nummer 3 som förhoppningsvis blir matte. Ja, då var prov nummer 3 avklarat. Det vart en mattedel, den gick sådär. Okej, men sådär. Nu sitter jag och avnjuter min gourmet-lunch. Det är faktiskt fin lunch, fast den ska inte vara kall. Ja. Paella från igår i bilen, samtidigt som jag njuter av lite underhållning. Sådär. Fin lunchunderhållning. Då var det klart. Äntligen. Inget mer sånt där skit på ett tag. Blir det tillräckligt bra här så jag kan komma in någonstans, då ska jag aldrig om det. Så mycket kan jag lova. Usch, vad hemskt. När morfar är utomlands, vilket han är nu, så är det bara att ta på sig gummiservrarna. Nej, nej. Behöver inte se dem. Och leka låtsasbonde. Eller något. Vilket innebär att köra hästskit och köra balar. Mhm. Ett skepp kommer lastat med, ja, en stycke hästskit. Oj, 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 oj. Huppig, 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 färd. Japp, så mogen är jag. Man ska vissla när man är bonde. Morfar visslar jämt. Så han är duktig på vissla också. Jag kan väl... I'm done with this shit. Haha, you get it? Shit! Fan vad jag får till det då alltså. Det måste vara att jag är fri från högskoleprovet. Det måste vara det. Jag är så klyftig nu. Är jag klar? Herregud! Eller så har jag blivit extra korkad av att sitta och tänka hela dagen. Det kan vara så också. Okej, resultatet är där. Men de tog bort det provet som jag gjorde någorlunda bra på. Det första provet. Nah. Och här är mina svar. Där. Jag vill inte veta. Okej, jag vill veta. Nu hoppas att ni håller alla tummar, tår, fingrar. Ja, fast jag har redan gjort det här. Ni ser ju det här imorgon. För er idag. Men, ja.
Börja bra. Nej, titta på fel sida. Börja bra! Mm. Rätt. Fel. Fel. Rätt. Ja! Nej! Nej! Om ni undrar vad jag gör när jag sitter där och spänner mig, då väntar liksom så här för att jag liksom gör så här. Det är liksom längst ner. 36 rättade jag nyss. Den hade jag fel på. Och så sitter jag så här. Och så hoppas jag på att det här kommer ett B nu. Ja! Och så hoppas jag på att det kommer ett B. Ja! Och så hoppas jag på att det kommer ett C. Jajamän! Och så ett B. Ja! Det är knappt att jag vågar titta. Okej, sista valet nu. Ja! Kanske inte skulle ropa hej riktigt sådär snabbt. Det var inte riktigt så bra som jag hade trott. Det var så bra som jag hade trott. Men bara på mattedelen. Den verbala delen var sämre än vad jag hade trott. Jag har en katt på besök här. Jag har 1,8 till 2,0 på mattedelen, den kvantitativa delen, men på den verbala delen har jag 0,9 eller 1,0. Så fantastiskt var det. Ja, hej Chaplin. Så att har jag tur så kommer jag in till ett IQ-test i Stockholm. Men det är allt. Och då måste jag klara det IQ-testet. Sen så måste jag klara en intervju, men intervjun ska jag nog klara, men jag måste klara IQ-testet för att komma vidare. Och ja. Det känns ju så där nu. Jag kommer att avsluta vloggen där för att jag har ont i ryggen och jag är allmänt less för att det här gick som det gick. Det gick fantastiskt bra fast fantastiskt dåligt. Och så är det allt strul med drönaren och jag är bara less just nu. Men imorgon måste jag inte plugga i alla fall. Fast nästan så att jag funderar på att börja plugga direkt. Så. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är less. Men det är inte över än. Många håller på flera år för att komma in och jag har försökt i 2 månader. Så jag tror att det skulle gå bättre. Men tills imorgon. Ha det gött.